Hej, jag sitter här och läser en artikel i Dagens Nyheter från den 27 januari med rubriken "När kommer skjutningarna att ta slut?" Och ett antal forskare och debattörer intervjuas och beskriver då hur svårt det kommer bli att få slut på skjutningar och gängkriminalitet. Kommer det ta slut, undrar DN-journalisten Åsa Erlandsson. Tyvärr inte, svarar advokaten och debattören Evin Setin, som är en av flera personer som intervjuas. Och Setin fortsätter, citat: "Först måste dessa killars kriminella inställning knäckas. Med narkotika och snabba pengar som de är beredda att dö för. Men vad gör vi sen med alla de som har avtjänat sina straff? Vem vill anställa någon som har ett belastningsregister?" Slutcitat. Och så där går det på. Problemen är så omfattande att vi inte kan lösa dem. Och det är dags att vi accepterar det och sänker ambitionerna. Först sa hela det svenska samhällsetablissemanget att invandringen inte skulle ge oss några sociala problem. När problem sen uppstod, då förnekade man i det längsta att de hade med invandringen att göra. Och nu, när alla, ja till och med våra politiker, talar om kopplingen mellan invandring och brottslighet, ja då förnekar man att lösningarna också kan ha med invandringen att göra. Inte ett ord i hela artikeln om invandring eller återvandring. Den uppgivenhet som finns i DN-artikeln, den är inte min och jag tror heller inte att det är din uppgivenhet. För den kommer av att man inte ser de i sammanhanget relevanta orsakerna till problemen. Vi har haft social ojämlikhet och utsatthet förr i historien. Men vi hade inte 63 dödsskjutningar på ett år för det. Det som har tillkommit är invandringen och framförallt en viss invandring. Det är alltså genom att hantera invandringen och dess konsekvenser som vi kommer kunna hantera gängkriminaliteten. Stopp för ytterligare invandring. Verklig nolltolerans mot invandringsrelaterad brottslighet. Och rejäla satsningar på utvisning, återvändande och återvandring för de människor som inte finner sig till rätta i Sverige och som gör Sverige till ett farligare land. Det finns alltså ingen anledning till uppgivenhet. Ställ de i sammanhanget relevanta frågorna så får ni också de relevanta och hoppingivande svaren. Tack.